Mitt namn är Tony Lundstedt. Jag kandiderar på Socialdemokraternas lista både på regionlistan och på kommunfullmäktigelistan. Ja, dels att man får en framtidstro, och det handlar ju om att man ska ha lika villkor oavsett var man är, och det tror jag företagen också tycker är benägna att hålla med om. Vi ser det på många olika branscher där det inte är så. Men sen tror jag att det är väldigt viktigt att man satsar på utbildning för när man har blivit lite äldre. Att man kunna få en ny utbildning helt enkelt. När man har, även om man har jobbat med en sak 10, 15, 20 år, så kanske man behöver ha en ny utbildning. För det arbetstillfällena har försvunnit inom just det yrket. Ja, vi har ju sagt inom vårt parti att vi som det är så nu vill vi behålla bägge två, men vi vill halvera det man får dra förut. Annars, jag tror att det ger en hel del arbetstillfällen, måste jag säga. Ja, vi är ju tveksamma till det här med restaurangmomsen. Att vi vill nog ta tillbaka till detta, för vi anser det för dyrt. Men däremot så skulle jag personligen vilja säga att man har en enhetlig moms. Jag tror det är av godo. Jag tror det här med olika momsatser inte är speciellt bra. Sen vad om den ska ligga på 12, 15, 20, 25%, har jag ingen aning om. Det får man ju titta och räkna på. Jag tror att bostadsfrågan är en av dem som kan avgöra väldigt mycket. För vi behöver ha bostäder. Det är väldigt svårt för väldigt många människor att få tag i en bostad idag. Man bor trångt, och våra ungdomar kan inte flytta hemifrån på grund av att de saknar bostad. Jag tror att nästa regering kommer bestå bland annat av Socialdemokraterna. Eftersom jag är socialdemokrat själv. Men jag är rätt övertygad om detta. Sen vilka mer partier som kommer ingå i detta, det är jag inte riktigt säker på. För det kan vara så efter ett val att vi... Rent parlamentariskt så kanske det kan bli lite svårt att få ihop en majoritet. Men det får vi ju se. Tack så bra.